Jag har valt ordet bussig därför att jag tycker att det ligger så bra i munnen. Det är nästan som man kan ropa på en katt med det, med sig. Och därför att det är ett sånt himla bra ord som beskriver en egenskap som jag tycker är viktig. Att man är bussig, hygglig, kamratlig, schysst. Ja, jag tycker att det är ett bra ord i en ganska så dyster tid.